Hallå där. Bilåret 1985, vad hände då? Ja, Opel Kadett blev utsedd till hederstiteln Årets bil i Europa. Och vad som kanske var mer intressant för oss svenskar, det var att en ny modell gick upp i topp på säljlistorna, nämligen Volvo 740. Vi testade den då naturligtvis, och det är dubbelt intressant för idag, så här många år senare, så går Volvo 740 upp på säljlistorna igen, går upp i topp på de listorna som presenteras över klassiska bilar som är åtråvärda att köpa. Och 740 räknas väl till en av de mer outslitliga. Så här sa vi i Trafikmagasinet om 740 1985. Volvos 7-serie har snabbt blivit en bästsäljare, och det gäller speciellt sedan en lite billigare 740-modellen har dykt upp. Det är faktiskt så att Volvo inte hinner tillverka i samma takt som kunderna vill köpa. Men hur bra är då egentligen Volvo 740? Ja, det ger vår konsumentgranskning besked om. Det här, det är svenskarnas nya favoritbil, Volvo 740, som bara på något år gått upp som överlägsen ledare i den svenska registreringsstatistiken. På sikt ska 740-modellen ersätta den mer än 10 år gamla 240-serien, även om Volvo säger att 240 ska vara med i tillverkning hela 80-talet ut. Nya 740 finns i en rad olika modeller. Det här är senaste exemplet, 740 som kombi, eller som Volvo vill att vi ska kalla den, herrgårdsvagn. Det är en stor, bred skapelse, men faktum är att den här 740 är mindre än gamla 245. Fram sitter man alldeles utmärkt i Volvo 740, men en dum detalj, det är höjdjusteringen av förarstolen, och den har gömts under stolens framkant. Svår att nå och krånglig. Men har man väl ställt in den, ja då sitter man bra, även om man är långbent. Instrumenteringen är enkel men mycket funktionell, med lättavlästa instrument och logiskt placerade reglage. Det är också gott om stoppade paneler, vilket gör den inre säkerheten ovanligt hög. I baksätet, ja, där är det riktigt hyfsat med svängrum. Benplatsen för baksätespassagerarna är det sannligen inget fel på, och inte heller den inre höjden. Det kan man tacka den kantiga karossformen för. Tre kan åka bak, men två, då sitter man bekvämt. Lasttröskeln är hela 82 cm, bland de högsta på marknaden, och det är inte bra. Basmotorn i den billigaste GL-modellen, det är en bensinmotor på 2,3 liter med förgasare, och den motorn ger 112 hästar eller 82 kW. Motorn är av så kallad lågfriktionstyp, vilket betyder lägre bränsleförbrukning än gamla B23-an. Lite skämtsamt brukar man ju ibland säga att Volvo, det är riktigt svensk hemslöjd. Och visst ligger det något i det. För det är grova balkar och det är lite grovt tillyxade grejer. Men kanske är det just därför som Volvo också har den högsta livslängden av alla bilar i Sverige. Sen skulle jag vilja säga tack så mycket snälla Volvo för att ni äntligen har lyssnat på Trafikmagasinet. Vi har ju många gånger krävt att få en rostskyddsgaranti på Volvo. Nu har den kommit. 8 år är det från 86 års modeller. Men Volvo har inte gjort några ändringar. Man har samma rostskyddssystem och samma konstruktion under. Så egentligen kunde Volvo ha kommit med det här för många, många år sedan. Men tack för att det äntligen kom i alla fall. Det är en ganska gammal bil Volvo kan man säga, i grundkonstruktionen. Man har motorn fram och sen har man då drivning på bakhjulen. Och det här, det är en gammal stel bakaxel. Man kan säga att det är ungefär sånt som man hade på hästvagnarnas tid. Men en modern grej har man i alla fall gjort på den här 7-serien. Och det är det här gula partiet. Det är en liten extra hjälpram, och den ska vara bra att ha för att isolera bort vägljud och vibrationer. Det blir alltså en behagligare färd i och med att den finns. Men på ett sätt är Volvo fortfarande gammaldags. Medan andra biltillverkare går över till framhjulsdrift, så har Volvo fortfarande kvar det här med bakhjulsdrift. Och det betyder att under bilen måste man ha en lång kardanstång, det är den här röda som snurrar runt, för att överföra kraften till bakhjulen. Så det är dags att summera vår test av Volvo 740 då. En bil som kostar runt 100 000, hur kan den bli så populär? Ja, dessvärre måste vi väl idag nästan vänja oss vid att bilar i den här storleksklassen kostar omkring 100 000. Och jämför man med konkurrenterna så får man absolut inte mindre valuta för pengarna när man köper en Volvo.
Den är ett vettigt köp som ny, menar du? Ja, tycker jag nog. Det finns mycket fördelar med den. Den är säker framförallt, den har gott om utrymme och den är ganska snäll att köra. Det är väl kanske ingen kittlande körupplevelse, men den är snäll och trygg. Och som sagt, i jämförelse med konkurrenterna så står den sig väl när det gäller nypriset. Som begagnad? Ja, där är det sug efter dem. Det är ett väldigt sug att få tag i 740 begagnade. Det är ju leveranstid på dem som nya och det är nästan ännu mer leveranstid så att säga när de är begagnade. Där är de lite överbetalda just bara för att det är så många som vill ha dem. Så söker man en billig bil begagnad, då ska man absolut inte titta på en 740. Det finns många, många bättre exempel till lägre priser i så fall. Vi stannar kvar vid Volvo 740 en liten stund till. För Christer, han tyckte att det var dags att jämföra en japansk utmanare mot Volvo 740 och se vad den gick för. Vi ska testa Honda Accord. Året är som sagt 1985. Nu kör vi. Volvo har länge varit suveräna ledare i storbilsklassen i Sverige och knappast haft någon som helst konkurrens ifrån andra märken. I varje fall inte från japanska bilar. Men kanske är det nu dags för konkurrens, en verklig utmaning till Volvo i så fall från den här bilen, nya Honda Accord. Den är inte bara full av tekniska finesser utan passar också exakt in i Volvos storleksklass. Ja, låt oss titta lite grann på 740 och nya Honda Accord. 740 kommer här till vänster och nya Honda Accord till höger. Förutsättningarna för en verklig match finns. 740 kostar idag runt 100 000 och Accorden finns ifrån ungefär 85 000 och uppåt. Accorden har en mjukt formad kaross, den har låg front och den har rundade former hela vägen. Allt detta för ett lågt luftmotstånd och det är ju bra både för en hög prestanda men också för en låg bränsleförbrukning. En finess inuti Hondan är justerbar ratt, det har man inte på Volvo. En annan är att man tar tändningsnyckeln och kan inifrån låsa bagageutrymmet. Elhissar är också standard och de behöver man bara sätta igång, sen går de upp av sig själva utan att man håller på knappen och manöverpanelen finns i dörrarna. Behaglig plyschklädsel är också standard och för en gångs skull kan man säga att det också finns tillräckligt med benplats bak i en japansk bil. Men när det gäller bagageutrymmet, ja då är Volvo större, även om Honda verkligen har försökt att göra ett stort bagageutrymme med låg lasttröskel och en stor lucka. På motorsidan, ja där får Volvo stå för den konventionella skolan, medan då Honda svarar för den moderna tekniken. I Sverige så får vi Hondan med en 2-liters motor på 122 hästkrafter och dessutom Hondas flerventilsystem, 3 ventiler per cylinder och det bättrar på både prestanda och bättre bränsleekonomi. Ja, nog kan det bli en match med Volvo alltid. Den här bilen slår konkurrenterna med hästlängder på en punkt, nämligen med avancerad teknik. Men räcker det för att göra den till ett bra köp? Det ska vi titta på nu. Ett italienskt bilmärke som blivit känt genom sina fina tävlingsframgångar är Alfa Romeo. Fast idag handlar det kanske mer om sportiga familjebilar. En sån konsumentgranskar vi idag i form av Alfa 90. Alfa Romeo lever ett ganska undanskymt liv i Sverige och säljer inte speciellt många nya bilar per år. Men kanske kan det bli en ändring på det med den här nya modellen. Den heter Alfa 90. Som modell så är den Alfa 90 alltså ny, men under skalet så har den här bilen en hel del gemensamt med föregångaren som heter Alfetta. Den här modellen ska främst konkurrera med Volvo och Saab, vilket troligen inte blir så lätt, för det här är nämligen en ganska dyr bil. Billigaste versionen kostar 86,8, det är en 2-liters modell, och den dyrare, den vi har testat, kostar 109 700. Servicen de 3000 första milen går på 1693 kronor. Att Alfa Romeo satsar på lyx och komfort, ja det märks med en gång man kommer in i bilen. Längdjusteringen av förarsätet, det gör man manuellt. Men sen är det bara elektriskt. Höjdjusteringen ser ut så här när man trycker på knappen. Och även ryggstödslutningen görs via en elektrisk knapp.
Ratten är justerbar både i längd och höjdled. Och det betyder att det är mycket lätt att hitta en bra förarställning. I instrumentbrädan, ja, där hittar vi något intressant, nämligen en standard dokumentportfölj. Och det är bland de stora stötupptagande panelerna. Instrumenteringen i sig själv är minst sagt ovanlig. Varvräknare och hastighetsmätare avläses med hjälp av flytande kristaller som tänds på en diagonal skala. Men för säkerhets skull så kan också hastigheten avläsas på en digital visning. Och det är nog tur det. Det är nämligen inte så lätt att få exakta besked via de flytande kristallerna hur fort det går. Då blir det lättare med digital visning. För att vara en sydländsk tillverkad bil så är värmesystemet i Alfa 90 mycket bra. Bättre kapacitet än man tror. Växellådan är femväxlad både för fin prestanda och ekonomi. Benplatsen i baksätet är det inget fel på, men huvudutrymmet är inte så lyckat. Men trots allt sitter man ganska bekvämt. Det är ett ganska hyggligt bagageutrymme på Alfa 90. Men den här lasttröskeln kunde ju varit lägre. Den är nu knappt 80 cm och den är inte värst i marknaden, men som sagt, den kunde ha varit lägre. Den här biten tycker jag inte heller speciellt bra om. Det är nummerplåtshållaren som sticker ut en bit från bagageluckan. Och visst kunde väl nummerskylten ha fått sitta här nere. Volymmässigt då? Ja, fyra sådana här stora normalresväskor, det är inga som helst problem att få in, plus ett par småväskor. Och skulle man vilja köra ett barnvagnsunderrede så sväljer utrymmet även det. Fast då blir det förstås ingen plats kvar för stora resväskor. Fronten på Alfa 90 har fått traditionella Alfa-drag. Men annars har Bertone, som ansvarar för designen, slätat ut linjerna så att Alfettans bullighet helt har försvunnit och Alfa 90 har blivit nästan lite för anonym. Av det yttre är det väl inte många som tror att den här bilen kostar en bit över 100 000. På Alfa-maner så är naturligtvis 90-modellen bakhjulsdriven och på Alfa-vis är den också pigg i acceleration och har hög toppfart. Bränsleförbrukning blir aktuellt så här på vägen, 0,72 för landsväg men hela 1,33 i stan. I stadstrafik så får karossen godkänt och det handlar framförallt om den sluttande fronten. Det är bättre på framåtsikten, men det höga bakpartiet, ja, det får inte godkänt. Det är inte lyckat. Fönstren är visserligen stora och de bakre takstolparna heller inte allt för siktskymmande. Men från förarplatsen ser man inte var bilen slutar. Och det betyder att en fickparkering får göras lite på känn. Det är inga jättelika deformationszoner på Alfa 90, varken fram eller bak. Men runt passagerarna finns en skyddande bur som ger en fin säkerhet om olyckan skulle vara framme. Alfa Romeos rykte om säkra vägegenskaper då? Ja, låt oss titta på hur en undanmanöver går till i 60 km i timmen. Det blir faktiskt lite sladdrigt. Och det märks också på vår hala grussträcka i skogen. Bilen sladdar våldsamt. Men trots allt så är den ganska lätt parerad. Men nog bör man tänka sig både en och två gånger när man tar ut en Alfa 90 i halt svenskt vinterväg. Alfa 90 kommer att finnas med två motoralternativ i Sverige. Dels den här, en V6 på 2,5 liter, 156 hästar eller 116 kW. Alternativet är en fyrcylindrig 2-liters motor. Alfa Romeo har i alla tider gjort sig kända för högkvalitativa tekniska idéer och produkter. Och den här Alfa 90 är sannoliken inget undantag. Titta bara på en sån här liten finess. Det är en automatisk spoiler som ändrar luftströmmarna kring karossen och därmed förbättrar väghållningen och stabiliteten i hög fart. Det är ett par hydrauldämpare som sitter här uppe och när man kör fort så pressas alltså spoilern ner på det här viset.
Framvagnen är heller inte av den typ som idag är mest vanlig, det vill säga fjäderben, utan det är en mer konventionell konstruktion med en undre bärarm. Men istället för spiralfjädrar så har man använt en torsionsfjäder, det vill säga en fjäderstav som alltså vrider sig istället för en konventionell spiralfjäder. Dessutom är det mycket lättare att byta stötdämpare på den här typen av framvagn. Rosten då? Talar man om Alfa Romeo, ja, då kommer man lätt in på det där med rost, för man har ju haft väldiga problem. Men den här Alfa-modellen har fått försinkade dörrar, framskärmar, vindruteram men även baklucka. Dessutom är chassit här på undersidan betydligt bättre tätat i alla svetskarvar än tidigare. Och det gör att Alfa idag lämnar en rostskyddsgaranti på hela 6 år. Men tillbaka till intressant teknik igen. Här hittar vi en väldigt skojig lösning. Växellådan är sammanbyggd med differentialen och med kopplingen. Och dessutom har man placerat skivbromsarna centralt så här långt in. Finessen med det systemet? Ja, det är helt enkelt så att man får ett bättre tryck på de drivande bakhjulen, vilket är gynnsamt för väghållningen, speciellt när det är halt. Så är det dags då att göra en summering av Alfa 90 här i studion. Hur ser det ut när vi väger för- och nackdelar mot varandra? Jag tror att man ska vara mycket medveten om att det här är en entusiastbil. Alfa Romeo är med alla sina modeller lite entusiastbilar, men det gäller speciellt den här som är så pass dyr. Så är det någon vardagsvagn du söker så ska du nog titta efter andra bilar, då kan du få mera valuta för pengarna. Som begagnad då? Ja, det är också någonting vi ska se upp med. I varje fall den som köper den ny, för andrahandsvärdet är inte speciellt bra. Men däremot så kan det ju vara ett fynd för dig att köpa begagnad, för just den första ägaren har tappat en hel del. Men har du råd och tycker det är kul med en sån här entusiastbil, så varför inte chansa? Mazda 323 blev en bästsäljare, fast vi tyckte att den var lite skramlig och den hade en del andra brister också. Men så det vägdes upp av det positiva, säger Glenning. Nu kör vi! Sittkomforten fram är riktigt skaplig. Sätena är fint skålade och ger ett bra stöd, men man sitter en aning lågt. Stolarnas framkant kan justeras i höjdled och svankstöd är standard. Interiören är typisk japansk och det betyder massor av plast, men det betyder också gott om stoppade paneler för en hög inre säkerhet. Instrumenteringen är bra, gula siffror på svart botten. Gamla 323 ändå? Ja, inte var den speciellt dålig. Det verkar mest som Mazda har ändrat för att det just skulle ändras till en ny modell. I baksätet så kan vi notera att armstöden är infällda i sidovägarna. Och det har ökat breddutrymmet en hel del. Om man vill stoppa in en barnvagnsinsats och själv sätta sig bredvid, så märks de där extra centimetrarna bak. Och benutrymmet är riktigt hyfsat det också för att vara en japansk småbil. Mazda har valt att lägga en stabiliserande tvärplåt bak till. Det ger en hög tröskel för lastning och det är inte bra. Men har man väl krånglat sig över kanten med bagaget, ja, då är själva utrymmet bra. Med lite tur får man in 4 stora resväskor. Ryggstödet kan fällas ned i kombiläge helt eller delat. Nya 323 har vuxit till sig och känns faktiskt större än vad den egentligen är. Det gör 323 till en allvarlig konkurrent till bilar som Ford Escort, Volkswagen Golf och Opel Kadett. Men exteriört så är Mazdan anonym. Det finns inte mycket i karosslinjerna som pockar på uppmärksamhet, varken avancerad aerodynamik eller andra finesser. I likhet med föregångaren så är nya 323an givetvis framhjulsdriven. Och framhjulsdriften, den ökar stabiliteten på landsväg. På landsväg märks också den förbättrade ljudisoleringen. Mazdan går mycket tyst. Här kommer våran normbil, det är Volvo 740, och ska visa hur det ser ut att ta sig runt i en U-sväng i stan. Det blir inget över, men det går precis. Samma sväng då med lilla 323an. Hur ser det ut då? Ja, 323an är ju en mindre bil än Volvo, så visst bör väl en så pass här liten bil klara en sån enkel U-sväng. Ja, vi får väl se vad resultatet blir. Nej, det gick inte riktigt bra. Om man inte vill ta till trottoarkanten förstås. Så det blir att backa. Och det tycker vi nog är svagt för en så pass liten bil som Mazda 323. Men annars är 323an inte svag i stadstrafik. Tvärtom. Sikten från förarplatsen är alldeles utmärkt.
Och det är även bakåt, trots att bakpartiet är ganska högt. Och ska man som här göra en fickparkering så märks en liten finess, nämligen variabel styrutväxling. Det gör att rattrörelserna blir lättare vid större styrutslag. Och det bättrar ju på möjligheterna att komma in i en parkeringsficka. Det här utrymmet är 1,5 gång bilens längd och det räcker ju bra till. Apropå stadstrafik, låt oss ta bränsleförbrukningen i stan enligt Konsumentverket. Den är 0,88 och på landsväg 0,65 och blyfri bensin går alldeles utmärkt. Ska vi också titta på avgasvärdena. Koloxiden ligger 28,9% bättre än de svenska gränsvärdena, kolvätena ligger 47,3% och kväveoxiderna 15,8% bättre. Vid avancerad körning på asfalt, ja då blir mastan vinglig. Då gör sig de separat fjädrade hjulen påminda och den får en lätt viftning på bakpartiet. Det är inte så bra. Men den här viftningen på bakpartiet märks inte lika väl när man kommer ut på vår hala grusväg i skogen. Visserligen så sladdar 323an, men den gör det ganska kontrollerat. Och därför bör den här bilen inte ställa till några problem för förarna på de svenska vintervägarna. Totalt sett måste man säga att 323an är en väldigt lättkörd bil. Det finns två motoralternativ för 323an, en 1300 och en 1500. 1500 motorn här på bilden är på 72 hästar eller 53 kW monterad på tvären för att ge bra innerutrymmen. På chassisidan är det inte speciellt mycket som skiljer den gamla och nya 323an, men man kan säga att de har finslipat konstruktionen en del. Vi ser ett exempel på det här, den undre bärarmen. Den är utformad på ett annorlunda sätt. Man kan säga att den påminner om Volkswagen Golf idag faktiskt. Dessutom har man ändrat gummiupphängningarna till bärarmen. De här upphängningarna är av en annan gummikvalitet och annan konstruktion som gör att mindre vägljud överförs till karossen, betyder alltså en behagligare färd. Men det här är inte så där väldigt behagligt, i varje fall inte när det är dags för reparation. Man har nämligen tre stycken ljuddämpare på en sån här liten bil. Visserligen så sitter hela avgassystemet ganska lättåtkomligt, men det finns många andra bilar som bara har en ljuddämpare och betydligt enklare och framförallt billigare att byta. Däremot så tycker vi det är bra med karossen. Den har nämligen i en mycket hög grad blivit försinkad och det betyder att rosten har väldigt svårt att få fäste. Trösklarna, dörrarna, framskärmar, frontplåt, motorhuv, baklucka och faktiskt också hela bottenplattan är numera försinkad på 323an. Så det betyder att det är svårt för rosten att få fäste. 6 års rostskyddsgaranti har man dessutom. Här bak då? Ja, tanken tycker vi ligger väldigt bra till. Den ligger långt in i bilen och det betyder att om man blir påkörd bakifrån karossen skrynklas ihop, ja då är det inte så stor risk för att tanken ska spricka eller explodera rent av. Hjulupphängningen bak är av en ganska originell typ. Det är en slags trapetslänkupphängning och det låter ju väldigt märkligt. Men faktum är att den här trapetsupphängningen gör att bakhjulen kan, ska vi säga, styra lite grann. De pekar inåt med framkanten, man kallar det för toe-in. Och det gör att bilen blir väldigt kvick i sina reaktioner, lätt att hantera och körbarheten har alltså ökat. Gamla 323an då? Ja, det var en ganska vettig bil, men visst hade den väl sina typfel. Det här är ett utav dem. Dåliga strålkastarinställningar. Ljusbilderna var långt ifrån vad man önskar sig och strålkastarna pekar lite hur som helst. Men totalt sett så var 323an en mycket bra bil. Nästan så att den borde varit förtjänt utav en medalj ifrån bilprovning. En utav de minst felbemängda, det vill säga ett bra begagnat bilköp. Så ska vi summera vår biltest. Hur bra är då den nya 323an? Ja, jag tror att det här kan bli en bästsäljare det också, för den är en allvarlig konkurrent till bilar som Volkswagen Golf, Opel Kadett och inte minst Ford Escort. Men jag tycker det är lite fegt att de inte har ändrat den mer än de faktiskt har gjort. De kunde ha gjort kanske en annorlunda kaross med ännu bättre innerutrymmen och varit lite järva. Men trots det så tror jag den kan bli ett bra köp. Som begagnad då? Ja, där vet vi ju att gamla 323an är en av de bättre på marknaden och mycket lite fel på den. Så söker man en billig småbil så är Mazdan faktiskt en allvarlig konkurrent till europeerna inte minst. Så det är dags att titta på två modeller med lite terrängstuk. Det var inte så ofta vi hade möjlighet att göra det i Trafikmagasinet. Och vi ställer frågan, vilken är bästa köp?
den som är billigast eller den som är dubbelt så dyr, den som kostar dubbelt så mycket? Och svaret, ja, det kommer att överraska, jag lovar. Tänka sig att en bil kan ta sig fram under såna här vägförhållanden, eller ska vi rättare sagt säga avsaknad av väg. Det är ju bara fyrhjulsdrivna bilar som klarar det här underlaget, och vi ska titta på ett par modeller som är mycket lika men också olika. Det här är ryska Niva och den har inte några som helst problem att ta sig fram i den mest eländiga terräng. Det är en bil som idag kostar i Sverige runt 65 000. Men den har en betydligt dyrare konkurrent. Och det är den här, japanska Isuzu Trooper heter den. Den kostar hela 138 000. Den har en dieselmotor med turbo. Den är lite lyxigare än Nivan. Den har bland annat elektriska fönsterhissar och centrallås. Och till det en fyrdörrars kaross mot Nivan som är tvådörrars. Men båda har ju en stor lastlucka bak till. Ja, annars är det faktiskt inte så stora skillnader på de här bilarna. De tar sig båda hyppeligt fram i även den mest besvärliga terräng. Och Nivan, ja, vi ska se när den kommer fram i den här motocrossbanan som vi har valt som testsväg. Nivan kan man ju naturligtvis köra på crossbanan, men man kan lika gärna köra den vid sidan om. Och vi ska väl ta Isuzu samma väg, och då ser vi att det inte heller är något problem för den att ta sig vid sidan om den här svåra crossbanan. Men var ligger då skillnaden? 138 000 för Isuzu emot då 65 000 för Nivan. Ja, en förklaring kan vara att ryska bilar måste alltid ha ett lågt pris för att kunna säljas i Sverige, medan det går att ta ut höga priser för japanska bilar, speciellt om de är lite lyxiga. Men sen kan vi väl också säga att det är lite behagligare att åka på landsväg i Troopern, fast då har man ju betalt för det, dubbelt upp faktiskt mot ryska Niva. Det var ju inte så ofta det kom helt nya bilmodeller från fabriken i Trollhättan, men när det gjorde det, ja, då presenterade vi dem direkt i Trafikmagasinet. Nu ska vi titta på Saabs nya sportvagn. Och allt sammans för Saabs del började med den här teckningen som Saabs chefdesigner Björn Envall satt och skissade på. Och från den teckningen med framtidsbilar så blev det den här modellen. Den gjorde man ner hos Saab i Trollhättan på modellverkstaden, och sen lät man en dator ta hand om den här och göra perfekta ritningar till en fullskalig bil. Och resultatet av de ritningarna, ja, de ser vi här. Saab EV1 som den heter, Experimental Vehicle nummer 1, det vill säga experimentfordon nummer 1. I grund så är det faktiskt en vanlig Saab. Det är en Saab 900, hela bottenplattan, motor, växellåda, bakaxel och bromsar. Allting kommer från Saab 900. Men sen har man gjort en plåtkaross som är handknackad utav en av de finaste handkillar vi har när det gäller att bygga karosser, nämligen Leif Mellberg i Nyköping. Han har gjort hela karossen för hand. Sen har man försett med en väldig massa detaljer inuti. Men vi ska börja med att titta under huven på den. Där hittar vi Saabs vanliga fyrcylindriga 2-liters motor med 16 ventiler. Men effekten här är betydligt högre än de vanliga Saabarna. Här är det nämligen 285 hästkrafter. Och med det får bilen en toppfart på 270. Den gör 0-100 på strax under 6 sekunder. Fantastiska siffror. Den här fronten är gjord av specialfiber och den är lite eftergivlig och fungerar samtidigt som en hel stötfångare. En intressant detalj är strålkastarna. De är utav en ny typ, man kallar det för limpljuset, och det är beroende på att reflektorn är stor som en limpa. Men ljusutsläppet är väldigt litet, bara en 10-12 cm. Och trots det ljusutsläppet så kan man med en teknik som påminner om den moderna diaprojektorn få ett ljus som faktiskt är bättre än på våra bilar som vi har idag. Här har vi en annan intressant detalj. Hela taket har man gjort med en enda platta utav solceller. Och det är meningen att solen då ska ge tillräckligt mycket ström för att sätta igång en fläkt som i sin tur evakuerar varm luft inifrån kupén. Det är alltså en automatik. Så fort det blir varmt, ja, då tar solcellerna hand om värmen in i bilen. Men vi ska väl också titta in i den här experimentvagnen. Och här inne hittar vi först och främst ganska avancerade stolar. De är gjutna i plast och de kan ställas in både i sidled, höjdled, även de här kanterna. De är läderklädda, men i mitten här har man lagt in en mockabit, och det är dels för att ge svalka när det är varmt, men också för att inte glida omkring på lädret som kan vara lite halt ibland. Det finns mycket elektronik, det finns mycket elektriska prylar, fönsterhissar och sånt, och det finns också lite nya idéer när det gäller instrument. Här inifrån manövrerar man också den stora bakluckan.
Och hela bakluckan är ju gjord i ett enda stycke, alltihop utav glas. Här ser vi då att det finns inget vanligt baksäte i bilen, utan det är två separata stolar. Och de kan också ställas in via elektriska motorer. Sen ser vi också något som är ganska ovanligt när det gäller sportbilar, nämligen ett stort bagageutrymme. Och här har vi en liten rolig detalj. Det är en lampa som är infälld i väggen. Kan användas antingen som läslampa eller också riktas bakåt för att hitta grejer i bagageutrymmet. En kul detalj är också de här bakljusen. De är inåtsvängda och det är bara för att de ska ständigt ligga i skugga. Därmed får man en bättre sebarhet på ljusen och en säkerhetshöjning. Fälgarna, de ser ut som tre stycken fläktvingar. Och vitsen med det är att de just blir en fläkt. För den fläkten suger ut luft ifrån bromsarna. Och därmed så kan man alltså få en större säkerhet genom att bromsarna fungerar bättre. Ja, vad ska vi säga om pris på en sån här bil tror ni då? Ja, för det första är den inte till salu. Men den har kostat ungefär 3 miljoner kronor att bygga. Och den kommer heller inte att bli till salu, för någon serieproduktion är inte tänkt. Men flera detaljer, ta fälgarna, ta det nya ljuset, kommer säkerligen på moderna bilar framöver. Så är det dags att testa en bil som är släkt med Saab. Men innebär det automatiskt att den också är ett bra köp? Det ska Christer svara på nu. Italienska Fiat är väl kanske mest känt för sina småbilar, men nu tar man på allvar steget in i storbilsklassen. Och det gör man med en bil som är släkt med svenska Saab 9000, fast i Fiats utförande heter den Croma. I det här bistra svenska vinterlandskapet så hittar vi en bil som kommer från solen och värmens land, nämligen Italien. Bilen, det är nya stora Fiat Croma som faktiskt kan sägas ha lite svensk anknytning. Det är nämligen så att svenska Saab 9000 och italienska Fiat ur samma grundkoncept har fått fram två bilar, även om de efter prototypstadiet utvecklas till helt olika modeller. Fiat har för svenskt vidkommande valt att lansera Croma som en lite lyxigare bil med en rad småfinesser och utrustning som man annars inte brukar hitta på bilar runt 100 000 kronor. Prismässigt då? Ja, Croman finns ifrån 98 000 kronor till 135,9. Och servicekostnaden för de 3000 första milen är med allt inkluderat 1490 kronor. Det där att Croma är lite lyxigare bil, det märker man med en gång när man går in. Centrallås är exempelvis standard. Och vill man justera ratten för att få en bättre körställning så går det också bra. Och slår man på tändningen, ja då går det också bra att justera in stolen i både längd och höjdled elektriskt. Men det går också elektriskt att tippa stolen både i fram- och i bakkant. Instrumenteringen är inte lika enkel och överskådlig som i Saaben, men det finns gott om prylar i Croman, exempelvis det här. Det är en kontrollpanel och är något galet utav de här checkpointerna, ja då lyser en röd lampa för varning. En automatisk klimatanläggning finns också som sköter både värme och kyla. Baksätesutrymmet borde vara lika bra som i Saab 9000 eftersom det är samma grundkaross, men så är det inte. Fiat har disponerat utrymmet lite annorlunda och det ger inte lika bra svängrum bak som i Saaben. Bagageutrymmet då? Ja, Croman är ju en halvkombi och luckan öppnas högt, det är bra. Och volymen är heller inte något att anmärka på, speciellt som man faktiskt kan ställa normalresväskor på högkant. Det är ovanligt. Fyra stora och fyra små går in. En italienare i bister svensk vinter då? Jag kanske låter inte det som den mest ideala kombinationen. Efter att ha stått ute en kall natt så står det minus 23 på tempmätaren på morgon. Och nu ska Croman startas enligt instruktionsboken. Ja, det där låter kanske inte så bra, men efter lite malande så går Croman faktiskt igång.
Med Croman så har Fiat tagit steget upp till de stora bilarna där konkurrensen är hård bland många, många fina bilar. Men Croman klarar sig faktiskt riktigt bra. Utan att ha extrema former är luftmotståndsvärdet så pass lågt som 0,32. Det betyder både hög toppfart och förhållandevis låg bränsleförbrukning. Ljudisoleringen är mycket fin och komforten är hög och det ger totalt en mycket bekväm färd. Till utrymme och prestanda så är Croma en stor bil, men den är inte särskilt lång. Den är faktiskt 30 cm kortare än Volvo 740. Framhjulsdriften tillsammans med bilens smidighet gör Croman mycket lättkörd. Och att den är lättkörd och smidig, det märks framförallt i stadstrafik. Sikten från förarplatsen framåt är mycket bra, detta tack vare den sluttande huven. Men bakåt är det inte alls lika bra. Man ser inte marken bakom bilen förrän efter 9 meter och det är riktigt dåligt det. Och det där med den dåliga bakåtsikten gör också att man får känna sig för när man fick parkera. Man ser helt enkelt inte var bilen slutar. Tyvärr så kräver motorn 98 oktan i blybensin och det är en nackdel. Enligt Konsumentverket är bensinförbrukningen i stadstrafik 1,08 och på landsväg 0,80. Men en prov som Trafikmagasinet har gjort visar att de siffrorna är lite i underkant. Och så över till våran slalombana. Tyvärr så är Cromans servostyrning inte lyckad för såna här snabba rattrörelser. Servon hinner helt enkelt inte med. Och det gör att det går en aning knyckigt att ta sig igenom den här banan. Ska man klara sig i en sån här bana med en Croma, ja då får man ta det ganska lugnt och ratta något av en som en besatt. Men kör man normal landsvägskörning märker man inget av att Cromans servostyrning är långsammare mellan rattutslagen än andra bilar. Croman känns tvärtom på landsväg riktigt stadig och ger en bra vägkänsla. Och när vi ändå håller till på landsvägen så måste noteras att värmen är svår att få lagom under längre landsvägskörningar. Antingen blir det för varmt eller för kallt. En annan nackdel är en viss vinglighet som märks på torrt väglag vid undanmanöver. Anledningen till det är att bakaxeln är delad, men mer om det strax. Under huven, ja där hittar vi en tvärställd fyrcylindrig motor med dubbla överliggande kamaxlar. Cylindervolymen är på knappt 2 liter, effekten 120 hästar eller 88 kilowatt om man så vill. Och det som bredvid batteriet här ser ut som ett skatbo, ja det är styrdonet för de låsningsfria bromsarna. Notabelt är att Fiat tätat motorutrymmet mycket väl. I huvens framkant finns en dubbel gummikant. Och apropå tätningar så är alla plåtskarvar i motorutrymmet mycket vältätade. Allt för att hålla rosten borta. Fiat Croma är utvecklad av samma grundkoncept som Saab 9000. Och även om bilarna är väldigt, väldigt olika så finns det en del detaljer som konstruktivt ungefär stämmer överens. En av dem är den här hjälpramen som ligger här kring motor och växellåda. Den här ramen kan man alltså sänka ner och då sitter motor, växellåda och drivaxlar i den här. Det är alltså lätt att jobba med den. En annan sån likhet är att drivaxlarna på den här Croman är lika långa. Samma system som Saab 9000 har. Men det här är ju inte speciellt lyckat. Här ligger växellådan och främre delen av avgassystemet väldigt oskyddat. Inte bara oskyddat för skador utan också för smuts som kan tränga upp i motorrummet. Jämför man med tidigare Fiat-karosser så har den här Croma-karossen mycket, mycket färre skarvar. Och det beror på att man har gjort större plåtenheter och därmed så har man alltså färre skarvar. Bara det gör ju att rosten får svårare att tära på karossen. Men dessutom har man också 43% av karossplåten galvaniserad. Och till det har man lagt ett sånt här PVC-lager som ytterligare bör kunna hålla rosten stången. Den här bullen här inne, det är tanken och den är gjord av plast. Anledningen till att man har valt plast, det är att man vill kunna figursy den efter det utrymme som finns. Så kan så att säga tanken täcka upp de skrymslen och vrår som finns. Det betyder alltså en större tank. Bakvagnen då? Ja, fjäderenheten, det är fjäderben. Men sen har man delat axeln här nere. Och det är visserligen bra när det gäller komfort, men dessvärre så ger det också lite vingliga vägegenskaper. Och det är inte lyckat.
Det har alltid tidigare varit trögt för Fiats stora bilmodeller. Kanske hänger det ihop med att storbilsköparna normalt inte går till Fiat för att leta efter en bil. Fiat är ju mest känd för sina små bilmodeller. Men nu tycker jag faktiskt det är dags att uppmärksamma Fiats stora modell, den nya Croma. Det är nämligen en väldigt bekväm bil, man åker bra i den, man har ganska goda utrymmen. Och till det pris den har så får man faktiskt något av en lyxbil. Den har en mängd småfinesser som gör både ägande och körning trivsam. Men det finns ett stort frågetecken och det är totalkostnaderna. Fiats större tidigare bilar har alltid haft dåligt andrahandsvärde och det finns väl kanske risk att det även går så med Croman. Den här inspelningen, ja, den gjorde vi på flygplatsen i Borlänge och det fanns en speciell anledning till det, för det skulle handla om en riktig värsting. När vi åker flygplan, ja, då brukar det gå fort. Det handlar om farter på mellan 700 och kanske ända upp till 1000 km i timmen och det går ju undan ordentligt. Men när planet landar, då går det bara i omkring 200 och det är ju inte mycket när man talar om flyg. Men talar man om bil, ja, då är 200 minst en respektingivande fart. Och 220, det är vad den nya BMW-modellen gör, BMW M535. BMWs 5-serie har funnits några år och finns numera i en rad olika modeller. Det här är en vanlig 520i. Det är en bil som kostar omkring 110 000 och har en toppfart på cirka 190. Det kan man ju tycka räcker, men det tycker inte BMW. Därför har man nu utökat 5-serien med en extra snabb modell som man kallar för 535 och dessutom finns i M-utförande. Och det här med M-utförandet är extra fint, det står nämligen för BMW Motorsport. 189 000 kostar den här bilen. Jo, jag tackar jag. Fram så har man på den här 535M satt en stor spoiler och det är för att minska luftmotståndet. Den har också lågprofildäck och lättmetallfälgar och den har längs sidorna extra karosskanter och den har dessutom spoiler bak. Ja, hela M-modellen är gjord för att bilen ska få en så hög prestanda som möjligt, det vill säga passa in på västtyska autobahn. Den vanliga BMW 520 har vad man säger en naken baklucka och bara det vanliga modellmärket bak 520i. Under huven på 520i så finns en sexcylindrig motor som är på 2 liter och 125 hästar. 535an, den bjuder på betydligt mera. En 3,5 liter sexcylindrig motor som ger hela 204 hästkrafter. Bak på 535an där hittar vi en spoiler men också det mycket statusmättade M-märket med BMWs tävlingsfärger. Ja, även om den vanliga 520 är en mycket snabb bil så har den inte en chans mot 535an. 100 km i timman når 535an på 7,5 sekund. Fyra bättre än den vanliga 520. Jojomensan. Vi ska avrunda det här blocket med våra testbilar och provkörningar från 1985 med ett besök på Hisingen och köra kända och mindre kända Volvo-modeller. Tack för att du hängde med. Det här är en säkerhetsbil från Volvo. Modellen blev aldrig verklighet, men den gav en idé om hur Volvo hade tänkt sig att 240 skulle se ut. Och fronten, särregeln, med en extrem krockzon, ja, den fanns med när 240 dök upp. Modellen som kom att bli något av vad 444 var på 50-talet, en pålitlig familjebil. Det här är en hemlig bil från Volvo. Ja, fronten är förstås bekant, men modellen heter 263. Det är en 260-modell som halvkombi. Kanske är det den praktiska Volvo som många har drömt om, men den finns bara i det här enda exemplaret idag inlåst i glömska. Kanske hade den kunnat bli succé när den byggdes 1975. Men då dök istället den här bilen upp, holländska Volvo 343. Den fick ta över och 263an glömdes bort. Holländaren som i början var ett enda stort problem, nu har den blivit bästsäljare. Svenska bilar är en lönande exportaffär. JAP betyder Japan. Och här väntar kunden i Kalifornien. Andra länder, andra kulturer, produkten måste anpassas till kunden.
Det här är ett exempel på den mer exotiska exporten ifrån Volvo. Den här bilen är avsedd att gå som polisbil i ett arabland där den ska lotsa pilgrimer. Därför så har den lite specialutrustning, som till exempel den här gröna pilen på motorhuven. Det är nämligen så att när bilen inte används, då måste den parkeras med pilen i riktning mot Mekka. Därför förmodar vi att kompass också kommer att ingå i utrustningen. Volvos största marknad är USA, följt av Sverige och England. Produktionen är modern. Det löpande bandet har delats upp eller helt tagits bort. Man arbetar i grupper med omväxlande jobb. Kanske är det en del av hemligheten bakom kvaliteten. För mindre stress ger bättre jobb. Bilarna tippas på sida och monteringsarbetet kan ske på ett mänskligt sätt. Det vill säga så länge människan finns med. För datorer tar över och styr allt mer. Och de tunga och farliga svetsjobben, de sköts numera av robotar. En ny bil är färdig. En bil som ska klara minst 20 år i is och snö eller tropisk hetta. De stora gungiga dollargrinen har fått konkurrens av Volvo, Saab och andra europeer. Men det är idag, för nu laddar Detroit för att slå tillbaks. Och hur ska Volvo klara det? Ja, så här ser Volvo sin framtidsbil. Idéerna finns, men det tar tid. 5-6 år till färdig bil. Och hur ser världen ut då? Volvo satsar på lättare material, aluminium, magnesium och plast. Och bilen ska vara lätt, men ändå snabb. Och högst 4 deciliter per mil får den dra. Och så här ser den ut, Volvos framtidsbil. En idéskiss som rullar på hjul. En experimentbil, ja visst. Men knappast någon tillfällighet. För nu kommer Volvo 480 med en snarlik kaross och framljusdrift. Det Volvo har arbetat emot i många år, det har den här. Och det är en sportbil, avsedd för export. En bil som visar att Volvo också på 90-talet kan konkurrera med både Japan och Detroit. Hallå där, gillar du det här klippet, då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.